Disney Junior presenterar Dr. McStuffins magiskt ögonblick. När räddningsronja behöver laga sitt rotoblad måste doktorns leksaker hålla sig lugna och ta kontrollen. Jag kan inte flyga med trasigt rotoblad. Det är dåligt. Oh, men vi måste ju få Brunte till sjukhuset. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Jag ringer doktorn. Sjukhusets akutlinje. Hur kan jag hjälpa till? Hästsjuk, helikopter trasig. Gosedraken bryter ihop. Hjälp! Häng kvar. Vad är det som händer? Det är Veras häst. Och Ronja, Ronja. Såja. Hörrni, jag kan inte förstå vad ni säger. Säg det igen. Men långsammare nu. Allt är lilla dagar. Ronja kan inte flyga. Vad ska vi göra nu? Liksom. Jag kan inte höra något. Lami, kan du berätta vad som hände? Okej, doktor. Jo, vi fick upp Brunte ur brunnen. Men hans hjul trillade av. Det ser ut som ett fall av trasigt julitosis. Det ska in i den stora behuvboken. Sen så sprack räddningsronjas rotoblad. Åh nej. Det ser ut som ett fall av rotorplexis. Åh, det är en behuvkommers här idag. Vi kan fixa det här. Lyssna noga. Ni måste spjäla Ronjas rotorblad så hon kan flyga tillbaka er till sjukhuset. Okej. Det gör vi, doktorn. Nu går vi och gör en spjäla. Varför lär du på? För att göra en spjäla. Och vet du hur man gör en spjäla? Nej, gör du. Nej! Lami här! Vi vet inte hur man spjälar något. Ni gav mig inte chansen att berätta. Tuffel la på. Jag vet, men det här är ett akutsamtal. Och precis som på alla akutsamtal ska man hålla sig lugn, lyssna, följa instruktioner och det viktigaste, stanna i luren. På så sätt kan jag ge er den hjälp ni behöver. Okej, doktorn. Vi är lugna. Vi lyssnar. Och vi är redo för instruktioner. Bra. Så, vi måste spjäla Ronjas rotoblad så hon kan flyga Brunte till sjukhuset. Låter bra, doktor. Det första ni ska göra är att hitta ett långt trästycke. Jag tycker ni kan låna en bräda på mitt staket. Ja! Bra. Nu lägger ni den försiktigt på Ronjas trasiga rotor. Det gör vi, doktor. Och nu måste ni hitta något som ni kan binda fast i med. Det fixar jag! Tjoho! Ronja, hur känns det? Propellen gör fortfarande lite ont. Men spjälan håller den på plats tills vi kommer till sjukhuset. Vi ses när ni kommer hem. Vi klarar det! Doktorn! Jag är så stolt. Genom att behålla lugnet och följa instruktionerna så var rädda Ronja snart uppe i luften igen tack vare doktorns leksaker. Håll utkik efter ännu fler magiska ögonblick och du kan se Sofia den första på Disney Junior.